Säkerhetstjänsternas administrationsgränssnitt ger användarna möjlighet att på ett enkelt sätt ta ut loggrapporter. Denna webbinar beskriver hur användarna kan skapa loggrapporter efter verksamhetens behov och även efter patienternas behov. Genom att använda säkerhetstjänsternas loggtjänst på detta sätt uppfyller verksamheten patientdatalagen och Socialstyrelsens föreskrifter. Välj funktionen loggrapport och hämta rapport. Säkerhetstjänsternas administrationsgränssnitt erbjuder loggrapporter med tre olika perspektiv. Patientperspektivet, personalperspektivet, vårdgivarperspektivet. För att ta fram en loggrapport ur patientperspektivet väljer man patient och fyller i personnummer. Vill man ha flera rapporter med olika patienter lägger man till dessa, max 10 stycken. En rapport per patient skapas. För att ta fram en loggrapport ur personalperspektivet väljer man personal och fyller i HSA-ID. Vill man ha flera rapporter med olika personer lägger man till dessa, max 10 stycken. En rapport per person skapas. För vårdgivarperspektivet väljer man vårdgivare. Ange tidsintervall för loggrapporten. Tänk på att inte ange för stort intervall, då blir det en väldigt stor rapport och blir den för stor kan rapporten inte skapas överhuvudtaget. Om man vill avgränsa rapporten till en vårdenhet kan man göra det via ett pop-up-fönster. Där kan jag filtrera på aktiva och inaktiva vårdenheter. Loggtjänsten används av flera system. Vill man avgränsa rapporten till ett system kan man välja system via ett pop-up-fönster. Säkerhetstjänsternas loggtjänst har loggrapporter i två format, PDF och XML. Loggrapporten kan antingen vara översiktlig, detaljerad eller grupperad. Välj en av dessa rapporttyper. Tryck på knappen Skapa loggrapport. Loggrapporten skapas. Beroende på hur stor rapporten är tar det olika lång tid tills att rapporten är klar. När hela progressfältet är ifyllt är rapporten klar och den kan hämtas genom att trycka på Hämta-knappen. Rapporten sparas typiskt i mappen Hämtade filer eller på en plats som du själv anger. Den översiktliga rapporten innehåller för varje post information om när den skapades, vilken aktivitet som låg till grund för skapandet, samt vilken aktör och vilket system som posten registrerades för. I den detaljerade loggrapporten kan man se ytterligare information om vad som låg till grund för skapandet. Den grupperade loggrapporten presenterar unika förekomster och kombinationer som du som användare har valt. I exemplet ser man vilka patienter en vårdpersonal haft åtkomst till och hur många gånger. Detta ger kompakta loggrapporter och vi rekommenderar denna rapporttyp om man vill ha loggrapporter som sträcker sig över längre tidsintervall. Observera att olika system kan välja att logga på olika sätt. Frågor kring innehållet i loggrapporten bör ställas till respektive systems förvaltning. Mera information om Inera och säkerhetstjänster hittar du på Ineras hemsida.